Välkommen upp, Johan. Berätta, vem är du? Ja, Jag är en gammal jurist. Jag mötte datorerna första gången på Riksarkivet 1975 och såg deras reservkraftsystem. Riksskatteverket låg ju jättelångt framme men det var 20 seriekopplade bilbatterier. Och Det är 50 år sedan, alltså, ungefär. Så det har ju hänt en del och jag har följt de här frågorna som jurist, vid sidan av lite. Men då och då haft behov av att gå in i rutiner. När jag var JK skulle man hantera skadeståndsfrågor. Enskilda människor som hade blivit lurade på pengar eller ansåg att de hade blivit lurade behövde man borra in i, inte bara juridiken utan också i tekniken, till exempel kring hur en ett försäkringsärende på Riksförsäkringsverket hanterades. När någon hade skrivit ett litet brev i köksbordet och sagt att det har blivit fel här på 600 000. Jag har inte fått ut min yrkesskadeförsäkring. Ja, han hade rätt. Du, kan pengarna. Mm. Mm. du har ju ditt kapitel i den här antologin, Algoritmer och sociala bidragssystem, två nationella skandaler. Jag tänkte läsa lite kort din inledning. Den enskilda människan kommer i kläm. Visselblåsare tystas och på sikt urholkas förtroendet för den allmänna när dåliga byggda system utan insyn och med bristande proportionalitet tillåts fatta algoritmbaserade beslut utan att andra bromsas slå till. Du tar upp två exempel i din text eh, om eh, vad du kallar hårresande exempel på hur algoritmbaserade beslut kan påverka. Det handlar om två socialsystem i Australien, ett i Australien och ett i Nederländerna. Berätta kort, vad handlar det här om? Ja, det nederländska fallet kom vi i kontakt med när jag jobbade i Europarådets Venedigkommission som jurist för att det, det nederländska parlamentet fick till sist nog när en ledamot hade drivit det här tillräckligt länge och regeringen hade avgått och alla domstolar och myndigheter var på något sätt diskrediterade över hur illa det här hade skötts under en lång tid. Det var en ordning med barn, stöd till barnomsorg som spårade ur. Man använde ett datasystem där det fanns självlärande inslag i algoritmerna. Och det var ett antal riskfaktorer som skulle vägas mot varandra, bland annat nationalitet. var ett av dem. Och det blev till sist en diskriminerande verksamhet som den holländska datainspektionen underkände och så, medan domstolarna faktiskt släppte igenom det här ganska länge. Till och med den högsta instansen var till sist tvungen att ändra sin praxis därför att de hade varit på fel spår. De hade hållit emot proportionalitet, liksom avvägningar. Att är det här ett rimligt resultat? Nej, det, det var inte en fråga de ställde sig. utan det var Tillit till tekniken. Och vad kan vi lära oss av det här? Och har vi lärt oss någonting av det här? Ja, vad jag har lärt mig det är att det här kan beröra alla samhällsinstitutioner. Det beslutsfattande organet, advokaterna, domstolarna, revisionsmyndigheter, de som utvecklar dataprogrammen. Kanske man köper dem från ett företag. Och politiken, till sist faktiskt också politiken. Både, både, och, och i de här fallen så har man då tillsatt stora utredningar, stora kommissioner. Idag såg jag på tv om den brittiska Post Office Scandal. Gå in på Youtube, titta på Post Office Inquiry. Där har de hållit på i tre år och lägger ut för allmänheten de förhör som pågår. Idag var det förhöret med den, den eh, postgeneraldirektören, eh, hon som fick gå. Och det är, det är stenhårt. Och det kostar ju oändligt mycket pengar. Alltså, dels att ersätta alla de här som har drabbats av förluster. I Australien så var det, kostade det 12 miljarder kronor eh, och det var, han berörde 500 000 människor som väl då i snitt fick 25 000 kronor var. Men det är bara kostnaderna för det skadestånd och det är rättegångskostnader. Sen är alla utredningskostnader så att det är oerhörda siffror det handlar om. Du skriver en del om visselblåsare i din text och jag tänker på de här fallen och andra typer av fall. Vilken roll tycker du att visselblåsaren har i digitaliseringen? Alltså det börjar ju med att de offentliga ställda har mer än visselblåsare. De har ju grundlagsenlig meddelarfrihet på det här området. Så att är man offentliganställd så har man, eh, har man en väldigt stark ställning när det gäller att eh, ta upp eh, missförhållanden. Det kan man ju göra internt, men man kan också gå till, till media. Och sen utvecklas ju nu mer och mer ett visselblåsarsystem. Men i det här eh, australiensiska fallet så skriver den, den kommission som jobbade med frågan i många år, de, de tar fram ett exempel på en sån här visselblåsare, en person i förvaltningen som gjorde rätt, som sa att det här stämmer inte, det här är olagligt, det är inte utvecklat på riktigt sätt, det måste sättas stopp för det, det bryr man sig inte om. Men hon hossas att säga, i, i, av den där kommissionen som en hjälte, kan man säga. Hur kan vi få fler att agera på det sättet, tror du? Ja... Jag, jag, jag vet inte riktigt. Men det, det är väl en fråga om civilkurage. Men eh, vi har ju instrument i, i det svenska systemet som vi kan använda. Vi, har, vi kan komma en bra bit med offentlighetsprincipen. Vi kan komma en bra bit med tillsynsmyndigheter och JO och andra sådana. Eh, men, men till sist så är det väl eh, att var och en eh, har med det här perspektivet också. Och i det, I det här brittiska fallet så är det så uppenbart obehagligt eh, liksom att man vill inte ta i frågorna och man vill inte eh, göra något som påverkar relationen till en avtalspart. Fojizi och, och, och post office eh, skyddar varandra i 20 år, kan man säga. Ja, det är helt otroligt, egentligen. Jag det, när jag läste din text så tänker jag att det finns en liten röd tråd som handlar om att det är den, den lilla människan medborgaren möter beslut som är svåra att få förstå hur de är fattade och väldigt svåra att överklaga och få, ibland då svårt att få rätt eh, när man känner sig felaktigt behandlad. Är det, tolkar jag det rätt? Finns det en risken? Ja, det, det är ju det perspektivet här i hög grad, att det handlar om system som är väldigt vida och breda, berör väldigt många människor och som också i Både det australiska och det nederländska fallet berör människor som inte har så stor så stark social kompetens alltid, inte, inte förstår. Och då räcker det liksom inte med en, en digital call center som bara svarar standardmässigt utan att kunna frågorna. Så att det är en väldigt viktig aspekt. Och där... där tror jag väl vi ligger bättre till kanske än, än i en del andra länder, men, men vi, har, vi har en hemläxa vi också.